Har din värmepump gått sönder? Eller har du behov av att komplettera en äldre, befintlig värmepump? Då är Ecologic S en perfekt lösning. Ecologic S är en ny, enklare värmepumpstyrning med många olika användningsområden. Den kan styra CTC-luft, vattenvärmepumparna EcoR 400, 600 samt berg- och markvärmepumparna EcoPart 400, 600. Detta innebär att det går alldeles utmärkt att styra och reglera både varvtalsstyrda och on-off värmepumpar. Styrningen kommer till sin allra största nytta för kunder som enkelt vill komplettera en redan befintlig värmeanläggning med värmepump. Som exempelvis vedpanna med eller utan ackumulatortankar, en pelletspanna eller befintlig elpanna. Det kan också vara en befintlig, söndrig värmepump som exempelvis bergvärme, luftvattenvärmepump eller frånluftvärmepump där kunden väljer att behålla delar av sin anläggning och komplettera den med en ny kompressorenhet. Sammanfattningsvis kan Ecologic S möjliggöra komplettering av värmepump till befintlig anläggning. Övervaka och styra värmepumpen. Medge individuella inställningar. Visa önskade värden, till exempel temperatur och systemstatus. På ett enkelt och strukturerat sätt underlätta installationen. Här ser ni displayenheten samt hållaren. På undersidan ser ni fyra ingångar. A är en USB-ingång. B är till för strömförsörjning och intern kommunikation av displayenheten. C för nätverksanslutning. Och D för BMS-anslutning. Leveransen omfattar hållare för displayenheten och en ferrit. Installations- och skötselanvisning. En kommunikationskabel till värmepumpens displayenhet. För Ecologic S till EcoPart ingår även en utomhusgivare. Det är viktigt att installationen av värmepumpen styrd av Ecologic S anpassas efter befintliga förutsättningar och installationsanvisningar för den befintliga värmeanläggningen. I vissa fall krävs anpassning av befintliga inställningar för att möjliggöra installation. Detaljerna hittar du i värmepumpsmanualen för aktuell värmepump. Exempelvis ställs värmekurvan in några grader över den befintliga värmekurvan för att minimera elspets. Tänk på att Ecologic S och värmepumpen ska ses som ett komplement till befintlig värmeanläggning. Säkerhetsfunktioner som elspets, reservvärmetermostat ska finnas i befintlig värmeanläggning. Den här inkopplingen möjliggör komplettering av bergvärme eller luftvattenvärmepump till en befintlig värmeanläggning. Exempelvis en värmeanläggning bestående av värmepump, el, ved, olja eller pelletspanna. Värmepumpen installeras flödesmässigt före den befintliga värmeanläggningen genom att exempelvis bryta returledningen från värmesystemet. Den här inkopplingen möjliggör precis som föregående komplettering av ett befintligt värmesystem, men i det här fallet system med växelventilstyrning för varmvattenproduktion. En signal från växelventil till Ecologic S aktiverar ett fast börvärde för varmvattenproduktion. Den här installationen är riktad till system där befintlig värmepump är kopplad till elpannan CTC Eco El V1, V2 eller V3 och där värmepumpen ska bytas ut. Befintlig värmepump ersätts av den nya CTC-värmepumpen. Effekten och temperaturen för elpannan anpassas. Den elektriska inkopplingen, C.5 i manualen, är väldigt enkel men skiljer sig något för EcoR och EcoPart. Den medföljande kommunikationskabeln innehåller i sig fyra stycken kablar plus en skärmkabel. De är färgmarkerade och följer i stort färger som redan är kopplade i värmepumpen. Gul färg är spänningsmatning 24 volt
och ska kopplas i värmepumpens plint plus VDC. Brun kabel är minuspol för displayens spänningsmatning. Den monteras i sidoplinten märkt B. Vit kabel leder styrsignal och placeras i plint A. Grön kabel leder styrsignal och placeras i plint märkt G. Skärmkabeln placeras i plint märkt SC. Om inkopplingen gäller för CTC EcoPart ska även en utomhusgivare kopplas in. Så här går du tillväga. Börja med att lyfta av frontplåten. Ta bort skyddsplåten över kopplingsplintarna. Ta bort luckan för kylmodulen. Lyft bort luckan, lossa kablarna från kabelhållarna och fäst i hakarna. Ta bort huven över elskåpet. Ta bort kommunikationskabeln från plint. Dra ut kommunikationskabeln och dra in den nya. Det rekommenderas att använda en extern kabel för att förlänga den gula. Dra igenom den till plinten. Koppla till kablarna till plinten. Dra den från plinten längs med kommunikations- och matningskabeln. Trä kabeln genom dragavlastaren. Kapa och skala kabeln. Fäst kabeln i plintrad 4, plint plus VDC. Koppla samman kablarna med kopplingsklämma. Utomhusgivaren B15 ska in på U5 och GND. Sätt den bruna kabeln på plint U5 och vit kabel på plint GND. Dra ett buntband runt kablarna. Montera ihop. Sätt tillbaka plintplåten. Rätta till kablarna och bunta ihop dem med buntband. Sätt tillbaka frontplåten. Ta bort skyddet från kabeln och koppla in kommunikationskabeln i den yttersta putten. Om inkopplingen gäller för CTC EcoR, börja med att lyfta bort frontplåten och taket. Skruva bort skyddskåpan. Lossa de fyra kommunikationskablarna i plintarna. Lossa dragavlastaren. Klipp av buntbandet. Lossa dragavlastaren på baksidan och dra ut kommunikationskabeln. Sätt dit den nya kommunikationskabeln. Koppla in gul till plus VDC på kretskortet. Koppla övriga fyra kommunikationskablar till plinten brun till B, vit till A och grön till G. Svart kabelskärm till SC. Om det finns behov av övriga inkopplingar, se den bifogade instruktionen under avsnitt 5. När värmepumpen och displayen är kopplade strömsätts värmepumpen. Den befintliga värmepumpens koppling berörs inte här, utan värmepumpens medföljande instruktion måste följas. Det är viktigt att de lokala bestämmelserna följs. En internetmodul är standard på Ecologic S. Den kan sammankopplas med husets router för att övervaka och styra värmepumpen via mobiltelefonen eller pekplatta. På systemets startsida visas en översikt av den aktuella driftinformationen. Ansluten värmepump EcoR. Ansluten värmepump EcoPart. Beroende på vilket system som har identifierats kan följande symboler visas på startsidan. Styrsystem Ecologic S. Utomhustemperatur, brine temperatur,
extern buffertank, värmepump, luftvatten, värmepump, vätska, vatten. Klicka på symbolerna för att se driftdata. Tänk på att alltid spara ändrade inställningar genom att dubbeltrycka på valt värde eller tryck OK-knappen. Laddning i buffertank utan växelventil och bestämd temperatur, alternativt inkoppling till äldre CTC-EKEL. Ett exempel är att ladda fast temperatur i buffertank. Den kan även gälla för inkoppling till äldre värmepumpen CTC-EKEL. Gör så här. Tryck på avancerad-symbolen. Välj definiera. Välj fjärrstyrning. Sätt extern styrning till NC. Normally closed. Kom ihåg att trycka OK för att spara ändringarna. Gå sedan till inställningar. Välj värmesystem och sätt lämplig temperatur. Kom ihåg att spara mina inställningar. För andra inställningar, som exempelvis varmvattenhöjning eller signal från växelventil, flytande temperatur, se instruktionsbok. Tänk på att alltid följa värmepumpens instruktionsbok vad gäller inkoppling av laddpump, värmekabel etc. Efter inställningar av systemet aktiveras kompressor som tillåten. Med hjälp av funktionen laddpump kan pumpen och därmed flödet regleras på varvtalsstyrda värmepumpar. Följ alltid värmepumpens instruktion för att få rätt flöde, som är avgörande för korrekt värmepumpsdrift. Värmepumpen är nu kopplad mot styrmodul Ecologic S. Läs noggrant igenom instruktionsboken för information om alla finesser Ecologic har. Glöm inte att en efterjustering och kontroll av värmesystemets smutsfilter alltid bör göras efter 2-4 veckor. Vi hoppas du kommer att ha glädje av din CTC-produkt i många år framöver.